kommer så tidigt. Självklart. Ja, hej, Micke heter jag. Där är Micke. Mm. Tjena, hej. Det är bara Micke. Här, en liten grej vi stoppar med. Jag har redan läst den. Så kan du, vad heter det? NHL-hockeyn börjar nu. Så jag tänkte om vi bara kunde smita in här. Det är därför vi tidigare vill inte bryta det. Vi satt i en bulle då om vi skulle kommit liksom vid nio. Självklart. Var är tv någonstans? Anna, du vet att tv är någonstans. Vad är det för något? Stepping out with my baby. Can't be wrong to feel so right. It's for sure, not for maybe, that I'm all dressed up. Stepping out. Hej! Välkomna! Nej, det var ju för jävligt. Jag trodde ju Toronto skulle vinna sopa mattan. Så för jävligt. Jag blir så jävla sur. Fan, har inte jag sett dig förr förresten? Har inte du ihop med hon Jessica förut? Jessica, nej. Den där korta med stora ögon. De jobbar på baren. På Gino. Fan, har inte du sett den här snubben förut? Han var ihop med Jessica, hon med stora ögon som jobbar i baren. Nej. Jag tyckte precis jag kände. Nå, ska vi sätta oss eller? Det har ju fler. Om alla tycker du bara så. Det vill säga, ja, skål då. Ja, det var betänkt att vi skulle ha lite bordplacering här nu, så att jag kanske kan, ja, peka ut var vi ska sitta då. Ja, men fan, kan inte jag få sitta här? Det är alltid så jävla tjapsigt om man kan inte jag sätta mig här? Ja, det vill säga, så sitter jag nära muggen om det skulle hända någonting. With my top hat and my white tie and my tail. Varsågod då, ta lite snitt där. Vi får ta det som förut nu då när ja, vi satt oss och så hastigt. Vill du ha en sån här räkmacka till mig? Sen är vi mitt vin slut här om man kommer på. Ja, just det. Tack. Tack. Varsågod. De ser jättefina ut tycker jag. Jo, vi har gjort lite olika lax och räkor och här har vi lite mer italiensk. Prova dem. Har du gjort dem själv? Faktiskt inte. Inte? Inte riktigt hunnit idag, lilla vännen. Vi hade lite stressigt. Mamma har gått det ser ut, Anna. Du sa att det skulle bli någon kokt fisk eller någon skit, så vi käkade en korv på väg hit. Jag tänkte, vad fan, den ser ju jävligt gott ut. Är det här? Ja. Gå på er! Nej, inte lax. Skål! Kanske ska vänta. Ska vänta lite? Jag kan väl säga att vi har ju vin i glasen nu. Kan vi inte skåla? Ja, just det. Ja. Skål då och välkomna allesammans. Välkomna. Skål. Hoppas det smakar sen. Ja, det ska vi nog hoppas. Vad fan, är det pepparoten här? Allvarligt. Lilla vän. Är du inte varm med sånt? Nej. Den här så vill ha räcksnittar. Det håller du på här. Varsågoda då. Can't be wrong, 'cause I'm in right. Ask me when will that day be? The big day may be tonight. Vad tjänar i månad förresten? Det är en jävla stor våning det här ni har. Vad drar du hem? Du måste kan man hem jävligt mycket. Vi hade någonting på gång i New York också, hörde jag. Hörde du, Thomas? Eller vad hette han för någonting? Vad hette han nu? Fredrik heter han. Okay. Anna, jag hörde att ni håller på med en liten våning. Mm. Oh. Funderar jag på att flytta ihop det? Nej, nu går jag och lägger en kamera innan middagen här. Har du något på gång eller? Hallå, jag går och lägger en kamera. Det är visst jag, tror jag det är. Va? Det är Fredrik när han var liten. Ja, just det. Vart var det här någonstans? Var det på... Den är här då. Den ligger i barnen i vattnet. Det är ett av våra barn. Ja. Det kan bli något jättetrevligt, tror jag. Det är intressant. Jag har tittat på några annonser. Ja. Det är på som svar. För Mickes lägenhet ligger lite dåligt till. Den är ganska liten. Men den är... Va?
väldigt gott. Annars är jag lite förtjust i Italien. Vad säger ni om det? Om kanske du provar på Italien imorgon. Men det är lite mer internationell touch på Stockholm. Jag tycker det känns ganska litet Stockholm. Så går det bra. Jag käkar färdig. Ja. It's because I've got a date. Öppnade vinaren i köket, det är okej va? Ja visst. Du har ju flera bra där, Anna. Varsågod, vill ni ha lite muskotpapperskott? Ja. Ta sås där också. Ja, är det muffins? Vad blir det till efterrätt då? Det är färdigt. Nu ringer jag dragan. Det blir ingenting för nästa år. Vill ni ha lite? Nej, tack. Hallå? Tja, hur är läget? Så. Ja. Jag sitter med Anna på en... Vill du ha lite sås? Jättegärna. Vi drömmer för fan. Vi arbetar. Kan vi snacka bort med drömmen? Ja. Nej, för fan. Nej, det är torsdag. Men vad tar ni honom på tjafen? Det är ju fan. Nej, nej. Arbetar ni fortfarande i Köpenhamn? Ja, men kom hit för fan. Det är ganska långa resor på honom. Kom hit. Ja, men det finns två skolor till. Förlåt. Finns det mer, Fredrik? Finns det mer kök i köket om jag bjuder in ett par kompisar? The big day may be kan vi inte köra lite armbrytning sen för kaffet eller någonting? Om vi kör, dricker lite whisky och kör lite armbrytning eller något. Det kanske vi kan göra. Ja, Micke brukar tycka det är himla kul. Ja, inte jag det. Det är helt kul. Det är ju helt skojigt. Vi kanske kan avvakta lite med det och bestämma. Det ser lite småfet ut i för sig. Undrar om vi klarar det. Jaså, ja, ja. Jag kommer att tänka på en grej i badrummet, så tog det sådana graviditetstester. Är du på smällen eller är det något? Nej. Är du van? Ja. Fan, det syns inte. Ja, alltså. Så en liten kille i kök. Tänkte när jag såg, tänkte jag vad fan gjort. Skål, verkligen. Jag säger det igen, det är verkligen roligt att ha det här. Botten upp! Allesamman. Botten upp! Åh, fy fan. Sen upp, sa jag. Har du varit på nya restauranger där, Fredsgatan? Karolinska, va? Ja, det var på Akademiska som ja. Började. Ja, ja. Fredan? Ja. Kan jag få lite vin? Till Amerika. Mm, jag vet. Jobba där ett år. Mm. Självklart. Jag hoppas då på... jobba ihop med Greenwich som då håller den typen. Nej, vad fan, Greenwich håller inte på med sånt där. Nej, jag är inte fan, jag har läst en ding ding värld. Ask me when will that day be? The big day may be tonight. If I seem to center late, du, vi ses på toan om 10 minuter. Jag har bara... ja. Vad fan, vi livar upp det här lite nu. Kan vi inte köra hela en gård? Hela en gård och alla låter någonting. Hela en gård, tjat för alla dig. Och den som inte hela en folk. Tänk att jag ska känna dem. Henrik på bordet! Henrik på bordet! Henrik på bordet! Kom igen! Nu ska vi tacka för den goda maten. Tjofa ditta, Lambo! I'll be smooth sailing cause I'm trimming myself with my top hat. Varsågod, kan vi få en minut? Vad gör ni där med kakan här? Alla har fått kaffe väl? Ja, det är bra. Hoppsan. Det är skitgott. Kom igen nu, langa hit kakan. Kommer du? En sekund. Vadå en sekund? En, två, tre, fyra, fem, sex. Akta kavajen där. Jag tar mitten biten här. Jag ser det. Charlotte som har bakat den, det är... Säger din mamma. Ja, ja. Har kommit ut med boken än, den nya? Nej, den kommer faktiskt till jul också. Mm. Jag hörde att hon var
sluta röka i alla fall. Ja, oj. Är det Jesus? Men de har i alla fall betyg. Det tycker jag att det ska vara. Hur gammal är trollen nu? Fem och halvt. Så det är aktuellt att nämna svar. Det är trollens bandspelare. Nej. Ja precis, ja nej, det behöver inte alls tänka på, det är bara stanna längre ner, det är bara att, ja, just det. Ja. Micke? Jag ta inte i mig för fan, jag håller hämta en filt och en hink för fan, jag måste... Vi måste få de andra sektionen, ska vi gå nu? De andra ska gå nu. Fem minuter, Roman. Fem minuter, för år. Hämta en filt och en hink. Du kan inte hämta din jacka istället, ska jag hämta din jacka? Nej, hämta en filt. Du, vi måste gå nu. Snälla, kan du inte resa på dig? Kom nu. Micke, snälla. Har det varit så jävla jobbigt? Kom igen nu. Micke. Can't be wrong, 'cause I'm in right. Ask me when will that day be? Vi har ringt på en taxi nu. Va? Med taxa? För fan, jag tar inte med taxa, det är lugnt. What a night.